Hur man ritar ett öga. Vi börjar först med att rita konturerna. Vi börjar sen med att rita pupillen. Irisen. Sedan börjar vi fylla i pupillen. Tills nästan hela är fylld. Sen börjar vi skugga irisen för att få en lite mera bättre känsla. Sen så börjar vi rita ögonlocken. Sen går vi över till att rita ögonfransarna med lätta streck för att inifrån ögat och utifrån. Nu om man till exempel vill att ögat ska ha en annan känsla kan man alltid experimentera med storleken av ögonlocket. Sådär. Så blir det en annan ögonposition. Sen kan man börja prova på att skugga ögonvitan, men inte för mycket så att det blir för mörkt. Det var hur man ritar ett öga.